Uppgift nummer 12. Figuren visar fotränglar som har sidlängderna x cm respektive 8 minus x cm. Så för att ha 2, arjan, skriver jag här, är lika med 2 multiplicerat med x multiplicerat med 8 minus x i parentes. Det där är arjan. Om man gör en graf på den här, om jag skulle, vi skriver här, här nära, om jag skulle multiplicera en 2x så får jag 16x minus 2x upphöjt till 2. Så ser du att det här är andra grad funktion som går igenom origo då här. Så det skulle se ut så här. Så. Då tänkte jag att där, högst upp där, finns ju symmetrilinjen som är x lika med a. Och i arjan här är det högsta. Och då, om vi hittar x, då hittar vi också den högsta arjan. Okej, största totala area står här. Okej, så om vi omvandlar den här funktionen, arean, till en ekvation, så här, 2x multiplicerat med 8 minus x är lika med 0. Varför det? Nu vill jag veta när i är 0, arean är 0, och arean är 0 där också. Ni ser inte riktigt den, men ni förstår tanken. Jag kan göra kanske på det här, så. Det blir lättare för er att se. Okej. Så om man gör dem i 2x är lika med 0. Och det är 8 minus x är lika med 0. Så har jag minus plus x där. Plus x är lika med x är lika med 8. Så här är x är lika med 0. Så det betyder här är det x är 0. Och här är det 8 och 0. Och här är det 0 och 0. Den som är intresserad är symmetrilinjen. Vad blir det? Så 8 dividerat med 2. Då har vi x är lika med 4. Det betyder att när x är 4, då hittar vi den största möjliga totala arean då. Så har vi 2 multiplicerat med 4 multiplicerat med 8 minus 4. Så har vi 16 multiplicera med, vad blir det? 4. Tänkte väl att jag har gjort fel här. Det blir 2 gånger 4 är 8. Så får vi 32 kvadratcentimeter. Så den största totala area är 32 kvadratcentimeter. Det finns ett annat sätt att ni kan göra med den här också. Ser ni den här? Har jag gjort här innan. Så kan jag omvandla den också till en ekvation. 2x upphöjt till 2 är lika med 0. Så får vi, om jag dividerar båda led med negativ 2. Så har jag x upphöjt till 2. Så tar jag med 8x är lika med 0. Ser ni att symmetrilinjen är hela tiden den första delen av lösningsformel, alltså negativ pi dividerat med 2, det är det ju. Så har vi negativ 8, alltså det här är vårt pi, dividerat med 2, så får ni också att x är lika med 4 som vi har fått här. Så vilket som metod ni kommer att använda så kommer ni att få x är lika med 4. Och då är det 32 kvadratcentimeter.